3288 eller 3291. Det liknar lite grann med 3279 eller 3282. Det liknar lite grann där. Ja. Hur ser funktionen f ut om du vet att jag skulle ju ha, om jag har f' x är lika med 12 multiplicerar med i upphöjt till negativ 0,6x. När man deriverar ju, om jag har till exempel f av x, till exempel, så har jag något c där, multiplicerar med i upphöjt till negativ 0,6x. Då har jag f' x är lika med c multiplicerar med negativ 0,6 i upphöjt till negativ 0,6x. Och då den här skulle vara 12. Så 6 gånger 2, det måste vara 1,2. Så om jag har negativ 20 då, från början. Jag har negativ 20 där. Den här ska vara 12 ju. Låt det. Jag ska ta bort den här. Så. Så om jag har 20 från början. Om min c är 20 från början. Vi testar f av x är lika med negativ 20 multiplicerar med e upphöjt till negativ 0,6x. Så har jag negativ 20 multiplicerar med negativ 0,6 i upphöjt till negativ 0,6x. Och det här är 12. Då blir det 12 i upphöjt till negativ 0,6x. Men vi ska testa också f av 0 är lika med 30. Så f av 0 är lika med 30. Så om vi har negativ 20 multiplicerar med i upphöjt till negativ 0,6 gånger 0. Det är inte lika med 30. Då är det fel. Då har vi fel. Så vad kan vi göra då så att det blir 30? Så ser vi att det här är, den här är lika med 20, negativ 20. Så för att få 30, jag måste addera det med 50. Nu har jag addera med 50. Är lika med 30. Så min funktion f av x är lika med negativ 20 multiplicerar med e upphöjt till negativ 0,6x plus 50. När jag ska ta f' på den, x är lika med, har jag negativ 20 multiplicerar med negativ 0,6 e upphöjt till negativ 0,6x. Det här är lika med positiv 2. Då har jag fått den. Och jag har fått även det där kravet. Okej? Jag hoppas att, ja, i nästa avsnittet handlar om primitiv funktion. Och det är exakt samma den här som ni kommer att jobba med. Jag vill bara inte gå djupare på den. Därför att jag vill inte att, spoiler varning om man säger så. Så jag vill inte det. Så det är okej att vi testar på det här sättet än så länge. Men sen ni får ett verktyg som ni kan använda lite senare att hitta funktionerna när ni vet vad är derivatan. Okej?